Välkommen till Saltbiten. Det här är alltså en undervisning som ges en gång i veckan på vår Facebook-sida, skriven format eller som en video. Och den här gången som en video så betyder det också att det ges ut på vår YouTube-kanal. Varje undervisning har ett tema och den här gången så handlar det om att beräkna kostnaden. Så här säger Jesus i Lukas 14. Den som inte bär sitt kors och följer mig kan inte vara min lärjunge. Om någon av er vill bygga ett torn, sätter han sig då inte först ner och beräknar kostnaden för att se om man har råd att slutföra bygget. Annars, om man har lagt grunden men inte kan bygga färdigt, är det fara värt att alla som ser det kommer att håna honom och säga: den mannen började bygga men kunde inte slutföra bygget. Det här med kostnad är svårt, för att även nåden är svår för oss, för den är ofta för bra för att vara sann, för god för att vara sann. Och ändå är det. Så vi har svårt att låta bli att sätta på viss sorts glasögon på när vi läser verser i Bibeln. Och läsa utifrån de här glasögonen att det här är någonting som krävs av mig för att jag ska bli godkänd och för att jag ska duga för Gud. De glasögon vi behöver ha på oss är glasögon utifrån en identitet som barn. Och att vi redan är barn, att adoptionsprocessen är inte liksom på hälft, där vi är på någon slags prövotid för att visa att vi duger, för att han ska godkänna oss. Det är lite som den här versen där, som Jesus säger också i Johannes evangeliet, där han säger att den som älskar mig håller mina bud. Vi läser det med glasögonen att oftast att jag måste bevisa min kärlek till Jesus genom att hålla hans bud, och så duger jag. Men i Johannes breven så står det att vi älskar därför att han först har älskat oss. Så vi kan alltså inte producera fram en sån här kärlek och trohet mot Jesus för att vi ska kunna hålla någonting. Annars skulle lagen vara i kraften. Utan den gavs, lagen och tio buden och allt det här, det gavs inte oss som en lista med att håll det här. Att Gud liksom gav dig tron på att vi kommer att klara bara vi får rätt information och rätta sanningen. Nej, den gavs för oss för att visa att vi inte klarar av det. Det står att den skulle fostra oss till Kristus. Och de här glasögon behöver vi ha på oss. Att vi kan älska bara för att han har älskat oss först. Och därifrån föds den lydnad han söker. Han vill ha lydnad åt oss för att den vilja han vill är god. Men han gör det genom att för den här lydnaden genom att älska oss, så att vi lär känna hans kärlek, och då genom Jesus. Så det går den vägen, inifrån ut, inte som ett krav utifrån med villkor och sanningar som vi ska hålla. Så allt vad Gud vill, det har han ändå gett åt oss eller förberett för oss. Allt det vad han sänder oss in i, så har han gett eller förberett oss för oss. Och det är de här glasögonen vi behöver ha på, den här tryggheten i att vara barn. Och det är med den glasögon vi behöver läsa också det här. Och tolka ordet med ordet. Så beräkna kostnaden. Två kostnader vill jag dela idag i den här undervisningen. Inte på något sätt heltäckande, men några utsiktsplatser vad den här kostnaden handlar om, tror jag. Den första är bekännelsens kostnad. Och vi idag som kristna lever i en tid när det är på många sätt svårt, annorlunda än det har varit tidigare kanske. Förstås för att världen förändras en hel del. Och då finns det saker som består, som är oföränderliga. Och att vi tror på saker som hålls fast oberoende från generation till generation. Och nu lever vi en tid, speciellt i väst. Om vi kan säga till och med det vita väst. De utvecklade länderna, de högteknologiska länderna. Som man har mer eller mindre gjort Gud onödig. Religionen och Gud onödig. Man kanske ger åt den någon liten roll någonstans, men man har gjort den onödig. Att vi inte behöver en Gud mera som ska förklara oss tillvaron och världsbilden. Vi behöver inte en Gud som ska ge oss moraliska ideal eller moraliska kompass inombords. Att vi inte behöver en Gud för att leva ett gott liv. Bland annat de här sakerna. Att vi behöver en Gud som ger oss, förklarar oss tillvaron och världsbilden, inte moraliska ideal från någon Gud och inte för att leva ett gott liv. Och det finns många
som går ut med ett gott budskap om att det här är friheten, vi behöver inte det mera. Men jag tror att vi behöver vara väldigt kritiska inom oss själva och också mot de här budskapen att se att fungerar de verkligen? Levererar de vad de lovar? Och så vidare. Men det behöver gå båda vägarna, det här. Förut tänkte man ju också att ju mer teknologiskt utvecklade vi är och utbildade vi är, desto mer sekulära blir vi. Ja, det har hänt säkert också, men det går också i motsatt riktning. Vi vet att på de senaste 100 åren så har Sydkorea gått från några procent kristna till 40% kristna. Och stort inflytande det haft i landet. Likadant sker på ett sätt också i Kina. Vi har lätt att förstå den andra liksom, utgångspunkten som vi ofta har i tänkandet i väst. Att det är de svaga, de underutvecklade, de missbrukarna och de som inte har något annat hopp, så de behöver Gud. De behöver den där kryckan för att på något vis komma igång. Och då ser vi ofta på Afrika, där det idag, om jag minns rätt, närmare 50% är kristna, det har ökat med en rasande fart. Många andra länder också. Och vi har lätt kanske att se på någon missbrukare någonstans i Sergels torg som plockas upp av Sankta Clara-församlingen. Och vi kan förstå socialarbetarna som säger där att nu har vi försökt allting alla dessa år och du kommer inte ur den här. Det enda hoppet du har nu är att komma till tro. Säger människor som kanske inte själv tror, men för de har sett att just dessa människor, och de finns många, berättelserna är många, de här så kallade hopplösa fallen, där hoppet har infunnit sig och de har blivit fria. De har fått ett nytt liv. Så vi har lite, liksom det här, liksom världen idag orienterar sig och kan ge en viss roll åt tro, men att bara vi är tillräckligt utvecklade så det behöver inte vi honom. Till att definiera de här sakerna. Och det här mätinstrument som vi använder ofta för att göra Gud trovärdig, att om han faktiskt behövs något mera, så det är på vilket sätt han levererar meningsfullhet, och han levererar tillfredsställelse, frihet och hopp. Någon annan skulle kanske säga att grundbehoven är kärlek och trygghet och meningsfullhet. Det finns många varianter på det här. En psykolog sa det en gång att människans viktigaste behov är tre ärn. Att bli älskad, som då leder till hur vi älskar, och det tredje äventyr. Så det finns många definitioner. Men också den definitionen att vad lägger vi för innehåll i mening? Vad lägger vi för kriterier just för det, för tillfredsställelsen, för friheten och för hoppet? För vi kan sätta våra egna kriterier dit och definitioner. Och så säger vi att jo, visst levererar den här ideologin och den här tron, levererar det här. För att vi har satt de här kriterierna dit. Och då blir det trovärdigt för oss. Till exempel om att det känns bra, så då måste det vara sant och bra. Ja, men då hittar vi nog säkert en sån gud, eller sån ideologi, eller sån bekännelse. Det är inte svårt att hitta. Så i den här tillvaron landar vår bekännelse idag. Och den är ju förstås mer nyanserad vad jag någonsin kan beskriva eller förstå eller veta om. Men det här tror jag är viktigt att veta, att det här är så starkt idag att man har gjort Gud onödig. Bekännelsens kostnad blir också dyr för oss, för att vi som kristna har väldigt mycket anpassat oss till att leva utifrån samma kriterier för mening och tillfredsställelse som alla andra gör. Att Gud har, visst, han har den där himlabiljetten som han ger åt oss när vi dör. Men som Gud själv säger i ordet att han inte är en Gud för de döda utan för de levande. Så har vi kanske mera gjort honom en Gud för de döda. Där vi inte har så mycket kontroll. Att han fixar den biten, men vi fixar den här biten. Och han får vara med så länge han är den som fixar problem. Att han ser till att det blir lyckliga slut. Och vi mäter liksom trovärdigheten utifrån det. Och många av oss kommer till tro. Själv kommer till tro från en polisfinka. Jag behövde hjälp. Jag mådde dåligt och jag hade sårat människor och så vidare. Det fanns både skuld och det fanns liksom att vad ska bli med mitt liv, och han räddade mig ur det. Och det här, och alla människor kommer till tro på något sätt, åtminstone utifrån att man har ett stort behov av att fylla de här grundbehoven och de här vi söker efter, och att Gud svarar på det, och då blir det han trovärdig för oss. Men livet handlar väldigt mycket om också att det inte finns några lyckliga slut. Allting fixas inte här. Och då behöver vår tro ändå kunna bevaras. Inte bara bevaras utan också det här, och inte bara överleva utan också mogna och gå djupare in i meningsfullheten, att det kan förmedlas också och så vidare.
Så vår trovärdighet, hur vi mäter Guds trovärdighet, handlar väldigt mycket om omständigheter idag fortfarande. Och det här, vi kan se ibland hur kyrkor fylls när det blir kris i världen av olika slag. Men han är inte bara kristidernas Gud, utan han är den som definierar livet, meningen, vem vi är, vår identitet, vårt hopp och allting. Så när det handlar om leveranstiden, som hör också med omständigheterna, vi vill ha att Gud ska vara trovärdig, att han följer vår tidtabell, för vi vill ha kontroll av vårt liv, både vad det ska innehålla, när det ska, också när det ska hända. Och han får en chans liksom att göra det på en viss tid. Och vi ser att livet är kort, vi vill ha allt att vara på och vaka över våra rättigheter och våra möjligheter. Och vi har på något vis landat som kristna också i det här perspektivet att allting som ska ske av det viktiga sker här. Medan Jesu budskap var att allt det viktiga ska ske, kommer att ske sen där. Det som han förbereder. Det här är en tid att förbereda oss för den tiden. Och det här att vi har en kallelse och ett uppdrag här innan det kommer att hända. Då allting upprättas. Och det här, så för oss också har vi alla, bara som människor, så har vi ju svårt med smärta. Vi har svårt med att lära oss inifrån istället för att bara reagera på omständigheter. Att istället för att lära oss hur vi ska reagera inför svårigheter, så vill vi hellre få ett fix för de där omständigheterna. Och förstås undviker vi det så mycket som möjligt och vill ha den där lätta vägen. Så väldigt fort blir det här, så vi kan också läsa i Saltaren, det är ju inte någon ny grej det här. Så här har människan alltid varit. Att hur länge Gud blir i något skede kanske för länge Gud. Och vi har alla någon slags sådana gränstroja som vi tänker kanske inte högt eller vågar ens tänka att liksom att vi ändå förväntar oss att det här tror jag ändå inte att Gud skulle någonsin tillåta att skulle hända i mitt liv. För att jag är kristen, att han skyddar mig. Allting i livet händer också kristna. Och väldigt svåra, väldigt sorgliga saker som vi ser någon slags meningsfullhet. Men som vi ändå kan se ett hopp och tröst i. Och då är det viktigt just det här perspektivet att det är inte bara det här livet här just nu. Utan hoppet innehåller just ett perspektiv som ger tröst. Hoppet är någonting som är på kommande. Och det var tro väldigt långt handlar om. Också varför Jesus kom. Inte bara för den här tiden. Så det handlar om omständigheter och hur fort Gud ska göra allt det här. Som, hur vi kan liksom, se honom som trovärdig. Och om inte vi ser Gud trovärdig och uppfylla de här grejerna så varför skulle vi bekänna någonting som vi riktigt inte upplever att det är så toppen bra? Då Gud har vägrat på något vis att gå med på våra villkor av omständigheter, hur han ska fixa det och när han ska fixa det. Då blir ju tystnad i bekännelsen också. Och det tredje handlar också om att en frihet från skuld och skam och smärta utan inre förändring. Att skuldkänslor eller skam, det kan inte vara lika med Gud. Och ofta tänker vi också att det kan inte vara lika med församlingen. Att församlingen ska bara lindra symptom och smärta. Inte orsaka den. Men när vi hör på Jesus och när vi ser på Paulus så ibland orsakar han nog smärta med att sätta fingret på ömma punkter på vår själviskhet och drivkraften vi drivs av och så vidare. Som han en gång sa Jesus åt de här andliga ledarna på den tiden att ni tar fortfarande emot ära av varandra. Så konstaterar att jag säger att ni inte har faderns kärlek i er. De var inte drivna av att de var älskade. Utan för att bli älskade och samla poäng från människor. Av varandra. Medan Jesus när han började sin tjänst efter dopet. Så fick han höra. Min älskade son i vilken jag har min glädje. Så han gick utifrån att vara älskad. Och det var vår mognad också handlar om. Att söka det här. Att söka drivkraften. Inte så mycket vad. Utan också söka varför, den där drivkraften. Och det är det vad tron handlar mer än om regler och ideal och så vidare. Så det här med skuldkänslor och skam, det är någonting som vi försöker undvika. Ingen vill ju leva i det tillståndet och vi söker några lösningar till det. Och vi lever i en tid där måsten och borden och jämförelsen är större kanske någonsin. Med alla de miljoner bilder som flimrar inför mänskligheten varje dag då vi går med en skärm framför oss.
Man möter de som cyklar och stirrar på skärmen, de som går och stirrar på skärmen. Jag har varit mycket som gatufoto, street photography, gatufotografer, att fotografera scener i städer och det här. Jag har stört mig oerhört för att alltid när någon människa är fint med i någon bild eller ljus och kontraster så är det alltid en telefon med där. Och det blir nästan att söka att finns det någon som inte har den framför sig. Jag har en skärm här också som hjälper mig åt mig just nu. Och jag har också ett beroende av skärmen alldeles för mycket. Och det gör inte bra åt mig, jag tror inte det gör bra åt någon. Att ständigt ha de här jämförelsefaktorerna framför oss som definierar skönhet och snygghet och framgång och likability, hur man ska, vad man ska gilla och vad man ska reagera för, vad man ska tycka, vad man ska tro och att man måste reagera snabbt i det för att vara med, för att bevisa att man är en bra, god människa och man tar ställning till det här snabbt och nu ska vi alla göra det här. Och ofta är det mycket mer sekterist tendenser i social media än det finns i någon religion egentligen. Och väldigt grymma tendenser ofta, väldigt grymma. Och man berättigar det med att de har fel, därför får jag tala om dem så illa. Väldigt kristuslikt, nej, det är det inte. Och så finns det alla de här svåra frågorna också, som jag inte har något svar på. Men jag försöker och vill leva utifrån de svar som finns som bär, för jag kan inte leva utan hopp heller. Trots att jag inte har svar. Att en Gud som behöver straffa sin son för att förlåta. Det är svårt att bekänna Jesus här när många tycker att det är helt sjukt. Varför tänker Gud överhuvudtaget så att han måste lösa problemet med att spika sin son på korset? Vilken förälder, säger många. Helt galet. Det står i Bibeln, det är helt dårskap och det kommer alltid att vara det. Och att han är en Gud som skapar oss medveten om att vi kommer att falla i synd. Före redan han skapar vet han att vi faller i synd, att det kommer mycket lidande och elände och smärta och död och allt möjligt. Och han ändå skapar oss. Och dessutom kommer att döma oss en dag. Helt dårskap för mänskligheten. Och att landa med sin bekännelse i det här, det har en kostnad. Att man är helt koko. och det här så vidare. Och sen dessutom också att vi har en kristenhet som är väldigt splittrad idag, som offentligen pekar finger på varann inom familjen. Väldigt dysfunktionell familj, den kristna familjen idag. Men pekar också på mänskligheten från avstånd med moraliska, vissa utvalda moraliska normer. Men bara på avstånd, utan att någonsin hjälpa människor att komma till den drivkraften, vad det betyder. Huvudtaget gör det möjligt för oss att leva enligt vad Gud vill att vi ska leva. Att vi hellre då det här han tröstar oss med att nej, men vi är alla så här, vi accepterar, bäst att acceptera det så slipper vi skulden och slipper vi skammen. Att vi behöver inte förändras, ingenting behöver förändras. Och så har vi det extrema då, att peka finger och komma uppifrån och med en präktighet. Det är många kristna som inte vill bekänna sin tro idag för de har fått så nog av de här debatterna. För att det ger liksom en bild av att om du blir kristen så då blir du sån. Om jag då som inte känner mig hemma i de här debatterna eller i någon skyttegrav bekänner Jesus, så då blir jag placerad i någon del av dem, tvingas in i ett fack. Och hur ska man bekänna i den? Man hamnar förklara väldigt mycket. Man hamnar liksom, det blir så kort, snabba slutsatser. För fack, att placera människor i fack handlar just om det här att på enkla kriterier ska man fort placera någon i en del av facken som man uppfattar är det viktigaste. Men de flesta passar inte i någon dera. Eller i någon fack överhuvudtaget. Vi är mer nyanserade som människor också i vår tro. Och hur vi ser på Gud och gudsbilden och så vidare. Ja. Så det här blir bekännelsen svår också för oss. Och sen är också att bekännelsen har en utmanare idag i det som skulle kunna kalla för ett nytt evangelium. En ny glad nyhet, ett budskap. Vi ska inte tro för att vår bekännelse har tystnad att det är ingen som predikar någon sorts evangelium och budskap. Det predikas massor idag. Det finns ett evangelium fast man inte kallar det, men man talar om den och delar den som någon slags befrielsebudskap. Om frihet, om hopp och mening och glädje och allting annat. Det nya evangeliet så handlar dels om det att du ska lita på dina känslor. Och försvara din rättighet i det. Och här finns friheten att göra som du känner. Att sanningen och definitionen på frihet, på kärlek, på identitet, allting finns i dig.
och att vi som bekräftar varann, trots att vi alla har en söndrig identitet, så söker vi en hel identitet från andra med en söndrig identitet, från oss själva och från varann. Det blir ju inte kanske så riktigt bra resultat. Och där är den kristna tron, säger igen, att vi kan inte hitta det här från oss själva bara. Vi behöver få det av honom som har gjort oss. Och han som kan göra någonting åt det. Och det är det vad det handlar om, tror jag. Och när man predikar den här så säger man bland annat att du ska inte lyssna till någon som säger hur du ska leva ditt liv. Men det var inte det just man gjorde när man sa det där. Utan förstås att lyssna till den som säger att du inte ska lyssna till någon som säger hur du ska leva ditt liv. Men då har man ju just gjort det. Man har predikat det, hur man ska leva sitt liv genom att inte lyssna till någon. Och man måste lyssna till den för att, ja, ni vet. Det går cirkeln runt och hamnar på samma plats där den startar ifrån. Så ska man inte heller lyssna till någon som talar om någonting som skuldsätter en, eller talar om synd och skuldsättning eller någonting sånt här. Därför så har vi också som kristna ofta känner att det är lättare att tala om Jesu godhet och kärlek och ge goda exempel om Jesus liksom före Golgata. Hur han bemötte människor, hur kärleksfull han var. För när igen huvudstället, huvudscenen där han visa sin kärlek, som är enda avgörande, som var på ett kors spikat, blödande och övergiven av Gud där. Den ropar inte bara om att hur stor kärlek han har, men den ropar också att det är ett allvarligt tillstånd som måste lösas på ett dramatiskt, brutalt sätt. Och det säger någonting om vårt behov av frälsning. Så varje bekännelse vi ger så har med sig den här kostnaden att vi också samtidigt inte bara bekänner att jag behöver en frälsare, vi också bekänner du behöver en frälsare. Alla människor behöver en frälsare. Vi bekänner och proklamerar ett allvarligt tillstånd som behöver en dramatisk lösning på korset. Inte bara att vi blir lika trevliga och gulliga och söta och vänliga och sympatiska och empatiska som Jesus var före Golgata. Men många coacher och livsstilscoacher så plockar gärna exempel från Jesus och från evangelierna. Men korset passar inte in dit. Men utan korset så finns det ingen kristen tro. Och den är dårskap för världen. Det är en dålig nyhet. Det innehåller den dåliga nyheten också som man inte vill ha. Och speciellt då den psykiska ohälsan, ångesten och rädslan och allt möjligt ökar hela tiden. Att komma in med ett blodigt kors som bekänner sig den så klingar väldigt dåligt och falskt för många. Och det här, men då blir ju frågan att om vi tar bort allt det här, då har vi kvar de här nya evangelisterna, om vi säger så, som förkunnar sin nya, den nya goda nyheten, det nya evangeliet. Ett nytt hopp. Är den bättre? Löser det då den här problemen som du lovar? Bara du blir fri från allt som heter konservativt, där det finns någon slags fasta sanningar. Och istället börjar lita på dina känslor. Försvinner skulden? Kanske, det visste. Försvinner skammen? Jag tycker skammen har ökat. Fortfarande skyller man på allt som handlar om absoluta sanningar och kristen tro och religion och så vidare. Och ibland berättigat, för vi beter oss väldigt idiotiskt offentligen många gånger som vi tar någon med Jesus att göra. Men är det så enkelt? Blir allt det här löst? Jag tycker mig läsa hos många och höra många berätta om som inte har någon med tro att göra och kanske aldrig haft det heller. Och där skammen bara ökar. Känslan av värdelöshet och skam att jag duger inte för någon. Jag är helt värdelös. För skuld handlar om att man vet om rätt och fel. Om man bryter mot det, då kan man känna skuld för det. Det går förstås in i varandra det här med skam och skuld. Men skammen igen handlar om att jag är fel. Och den blir ofta väldigt mycket kvar. En stark vilsenhet i ens identitet, och du talar inte bara om sexuell identitet utan också annars. Väldigt stark vilsenhet överlag. Jag har som kan sätta fingret på vad är problemet, men jag tycker inte åtminstone att det här nya evangeliet har löst det på något sätt. Och jag tycker mig att både hos de kristna saknas det en sund källkritik. Att bekänna att hej, vi har missat det här, vi borde ha lyssnat till det här, vi har gjort fel, vi har gjort det fel ordning. Men jag ser inte den källkritiken heller, källprövningen hos det här nya evangeliet. Det handlar mer om att bevisa någon annan fel.
Och när man är på det här sättet visar, försöker bara visa andra fel, så kan man inte vara självkritisk, för då skulle man ju godkänna att hej, kanske vi missar på den här punkten. Så knepigt, väldigt, väldigt knepigt. Inte säga att jag har svar på det. Men jag tvekar på att mera kunskap och mera teknologi och mera kunskap om människan skulle ha gjort de utbildade, eller den större kunskapen i samhället skulle ha gjort oss mera kärleksfulla, mera respektfulla, kanske mera jämställda, ja. Jag tror många sådana saker. Det för med sig en hel del nog bra. Men jag tror grundproblemet finns kvar, att vi fortfarande är så själviska så att det kan leda till bara kärlekslöshet, utan också ibland till ondska, till väldigt hårdhet mot varann. Jag ser inte att vetenskapen har löst det här, att utvecklingen har löst det här. Och det är en av de största orsakerna varför jag är kristen idag, även om jag förstår de här svåra frågorna, är det att han gör någonting med mitt hjärta som föder hopp. Att hans fostran blir påtaglig och jag kan känna att det är gott även om det är smärtsamt. Och att jag hamnar att avstå från äran att ha utvecklat mig själv. Och han istället gör det genom att bevisa sin kärlek. Kan jag förklara det logiskt? Vad händer? Hur händer det liksom sådär konkret? Nej, det här är den andliga biten här just. Det här är lite det här är den övernaturliga biten. För tro handlar om det också. Så det här, inte det är något svårt att, lätt att bekänna sin tro idag. För den är dels logisk men dels inte alls, utan det är bara ett mirakel som sker inom oss, för att man sätter sin tillit till det man hör om Jesus och det han säger. Och då händer det saker. Men det här har fått människor att dö för sin tro genom historien. Och det har förvandlat miljoner människors liv. Och man har förmedlat det hoppet vidare. Och den sker fortfarande. Inte så starkt i väst, där vi litar mer på vetenskap i allting, än vad man gör då i Afrika eller kanske i Asien eller Mellanöstern eller annanstans. För där faktiskt händer en hel del saker. Men det händer också här. Med människor som har förlorat sitt hopp, så finner hoppet i tron. Och det här är något som vi bör ta emot som barn, sade Jesus. I samma stund jublade Jesus en helig ande och sade: jag prisar dig, Fader, du himlens och jordens Herre, för att du har dolt detta för det visa och kloka, men uppenbarat det för det olärda och små. Och det här går lite emot det här vi tänker, att vi ska lösa saker och förstå saker. Nej, det handlar om Gud och tro och vårt eget hjärta. Och det grundproblemet av själviskhet. Gud har gjort det möjligt för att vi blir som barn. Och då blir det samtidigt också tillgängligt för alla. Och det tror jag är en väsentlig sak. Bekännelsens kostnad landar också ganska svårt i det som jag redan har tangerat lite här, är just att det offentliga ansiktet som vi visar utåt. Det vill säga just att när vi bekänner någonting, som jag sa tidigare här, så då ser människorna på oss att om jag blir kristen, då blir jag en sån eller en sån. Och Guds bilden och bilden av livet som kristen är det vad vi förmedlar. Och ju mer den handlar om präktighet, alltså om ideal och regler och läror som man förmedlar till en värld som inte vet och ens kan veta att den enda drivkraften för att de där grejerna ska bli möjliga finns i att Gud gör någonting in i oss. Att vi upprättar en relation med honom genom Jesus. Att han måste som föda i oss och göra det här arbetet i oss. Vad händer då om man alls förmedlar det, för att man gör allting på avstånd eller från riksdagens trappa eller inför en tv-kamera eller i en debatt eller någonting annat? Jag tror det blir bara skadligt. Man sätter liksom mera tilltro till att bara vi predikar riktigt mycket regler och lagen, så då blir folk tillräckligt skrämda så att de fattar att ta emot Jesus. Jag ser inte riktigt det här ens i väckelsens historia. Jag ser inte det här som någon hållbar grej. Man kan skrämma människor till allt möjligt, men inte att hålla sig tro, det är jag säker på. Ungefär 90% av de som kommer till tro kommer till tro genom vänner. Också lika mycket som hålls i tro gör det på grund av vänskapsrelationen. För ett verkligt möte med människor så finns det här också den biten av att man ser svagheten, man ser verkligheten, man ser beroendet på ett sunt sätt av Gud
och det jobb han gör i ens liv. Man lyssnar till varandras berättelser och man möts på riktigt. Och det är där som hoppet, evangeliet om Jesus, landar på riktigt. Inte genom ideal och läror som vi slänger ut. Och problemet är ju bara det att det är ganska billigt när det handlar om kostnaden. Annat än ens rykte kanske, och man får motstånd att slänga ut de här sanningarna. Men det kostar på ett annat sätt att ge tid och rum för någon annan. Så det offentliga ansiktet är ett problem idag. För vi målar en bild av Gud och vi målar en bild av vad det är att vara kristen. Och den är ofta tyvärr fylld med krav och splittring, och där vi inte bara diskvalificerar människor omkring oss, utan vi diskvalificerar varann. Att fast du tror på Jesus, det är där som säger att du tror på Jesus, det är nog äkta kristna. Hur svårt ska det bli? Det är sån här mentalitet att bara jag och min broder är på riktigt tro här och brorsan är inte riktigt säker om. Vi har en sån mentalitet, så oj oj oj, hur ska man våga bli kristen någonsin? För man kan ju hamna helt fel och tro fel grejer och lyssna till fel YouTube-kanaler och rubbet, och du borde höra på det här, så annars om du gör det så då går det illa för dig. Och allt det här, vilken gudsbild vi förmedlar, att han gör det som så otroligt svårt för oss överhuvudtaget att komma till honom. Medan vår uppgift är att göra det så enkelt som möjligt, alltså tillgängligt som möjligt att komma till honom. Det kostar alltid att förstås komma till honom, för att vi behöver också se att vi möter en Gud, inte en kompis bara. Så nu finns det sådana sidor i det. Men vi kan aldrig komma och liksom börja göra det så otroligt invecklat med alla regler och grejer. Den offentliga bilden kunde man kunna beskriva mycket från den bilden Jesus berättade om den här äktenskapsbryterskan. Som det var en massa män i rad som skulle stena henne och tyckte det var berättigat. Och Jesus kom dit och han böjde sig ner bredvid den här kvinnan. Och han sa, den som är utan synd kastar den första stenen. Och faktum var ju att av alla de som fanns där så var han den enda som var utan synd. Men han kastade inte stenar. Han sa, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Så han började inte med den. Han började med att möta henne. Sa att jag kom inte här för att döma dig. Utan han tog emot henne, han mötte henne. Och då landade den här förmaningen att, hör du det, jag tror inte det är bra för dig eller för någon att du ligger omkring och har en massa män, att du bryter äktenskap och så vidare. Jag skulle vilja att om jag skulle ha någon förhållande på sidan om, vara otrogen mot min fru, så skulle det vara helt rätt att någon kommer och förmana mig väldigt skarpt att vad jag håller på att göra. Skada henne, skada min familj, skada mycket annat sånt här. Jag skulle vilja att någon skulle säga det till mig. Och det här, det vill man ju kanske inte när man faller i den. Men jag tror på att jag skulle vilja det. Eller att det är rätt. Så vi kan inte som säga att förmaning är illa bara för att vi ska må bra och inte känna skuld, så ska inte någon få tala om det. Så funkar inte det. Det skulle nog vara väldigt kärlekslöst. Det skulle inte funka heller att fostra barn på det sättet, att inte varna för dem som är, det som är fel, det som är ont och det som är skadligt. För kärlek, all omoral är ett uttryck för kärlekslöshet. Otrohet är en sån sak. Och många andra saker som uttrycker själviskhet istället för kärlek. Och det här, så vår uppgift är att böja oss ner. Att komma som Jesus också, han får äta tillsammans med dem. Komma på samma nivå och visa att hej, vi är alla lika. Vi behöver alla det här lika mycket. Vi kan inte säga det från någon trappa någonstans och säga att jo, nu förstås är jag också syndare, men om ni tror på det här så då barkar det åt helvete. Jesus gjorde inte så. Det funkar inte på det sättet. Så ska inte vi heller tro att vi är på något sätt präktigare och bättre när det handlar om det här med mammon, alltså egendom och det här tillfredsställelse vi söker genom, och trygghet vi söker genom yttre saker och att samla på oss och så vidare. Men det är svårt att tala om det, för vi alla är fast i det. Och det skäl vår tid mer än någonting annat. Det får äktenskapen att gå i krasch. Det är pengar. Pengar är rot. Penningbegär är rotet till allt ont, säger Bibeln. Men vi talar väldigt lite om det inom kristenheten. För vi är alla mer eller mindre fast i den här bekvämlighetstänket. De här lycklighetsfaktorerna som vi har anammat från världen och tagit dem därifrån.
Jag tror vi behöver börja där med en ärlighet. Och det här, och så leder det till det där sista. Förutom bekännelsens kostnad så finns det kärlekens kostnad. Och det är den där stora. Det var därför Jesus betalade kostnaden för oss, för att han var driven av kärlek. Det var kärlekens kostnad, för kärlek kostar alltid. Och kärlek behöver hända att vi stannar upp, att vi ser varann, att vi ger tid åt varann, inkluderar varann i våra liv, att vi skapar rum, att vi vandrar med. Och jag tror så här, att det inte bara handlar om vår själviskhet som ett enkelt svar, att vi inte ser och inte vill stanna upp och ge tid och rum åt varann, utan vi har fyllt våra liv så fullt upp så att inte 24 timmar i dygnet räcker till. Det finns inte alltså tid. Det tar så mycket av vår kraft, så det finns inte kraft att stanna upp, ge tid, skapa rum, vandra med. Så vi har gjort det väldigt svårt. Och inte det här något nytt. Jesus ordnade en fest. Och det var många som ursäktade sig av de inbjudna med att säga: jag har köpt och måste. Hoppas du ursäktar mig. Eller andra tillfällen av berättelserna sa att låt mig först. Att vi har alltid en förpliktelse till det som inte är det viktigaste. Och vi tänker att man blir inte lycklig av att älska. Man blir lycklig av att samla. Vi kan med vår mun säga att det är saligare, alltså lyckligare att ge än att få. Men ändå jagar vi mest att få. Och ibland tystar vi ner vårt samvete av att genom att ge lite ibland, speciellt av överflödet. Men många av oss tror jag mer och mer landar i den där meningslösheten av att samla. Och samla på skuld för att få snabbare de här grejerna vi vill ha. Och tänka så där optimistiskt, vi är ju väldigt troende och starka i tron att ja, nu ska jag kunna betala den här sen senare, så jag kan ta det på avbetalning. Så vi lånar inte bara vår kraft från morgondagen, vi lånar också pengarna från morgondagen till den här dagen. Och vi hopar fram oss som en snö, som en plog, de här sakerna som gör oss bara tröttare och fyller nätterna med bekymmer. Vi blir trötta på varandras trötthet i äktenskapen. Vi orkar inte med barnen, vi orkar inte tänka på något som kristna ens som skulle handla om kallelse. Hemska saker. Ni vet det här svajande tronet med de här klossarna som man bygger. Där finns allt det här vi har samlat i livet. Och så kallelse, ska vi nu ännu sätta det här bordet och måstet och plikten dit överst, och då rasar ju allting. Kallelsen var tänkt någonting som skulle vara i centrum och som skulle vara en drivkraft och någonting som är kraftgivande. Men för oss är det bara en ytterligare plikt som absolut inte har rum. Och då känner vi bara att man blir skuldsatt då man hör om kallelse och uppdraget Jesus gav åt oss. Men var finns problemet? Vi väntar på att han ska komma tillbaka. Men våra liv är fulla med sånt så att vi inte stannar upp och inte kan ge tid, inte orkar, inte kan vandra med. Och det är därifrån vi behöver börja. Det är därifrån väckelsen tror jag behöver börja. Skapa rum i våra liv. Se över vad vi har fyllt våra liv med. Att vi är så trötta. Att vi inte orkar någonting. Att vi lever på gränsen. Inte alla. Inte hela tiden. Men i stort sett så är kristenheten förlamad i att se, stanna upp och skapa rum för dem som saknar hopp. Och det är en allvarlig fråga. Faktiskt allvarlig fråga. Jesus kunde vara också väldigt allvarlig. Han sa, ni kan inte tjäna både Gud och mammon, för då kommer ni att älska den ena och hata den andra. Så är det, för de strider mot varann. De går inte. Vi kommer alltid att tjäna någon, men vi kan inte vara kluvna och tjäna två motsatta saker med motsatta mål och motsatta värderingar. Och vi är alla på samma linje i det här. Så jag tror att vi behöver nu våga börja bli svagare. Våra visa den svagheten. Bekänna att vi har missat. För trovärdigheten för Gud handlar inte om att vi upprätthåller en fasad av att vi är, att när man är kristen så är man lite bättre människa. Och vi fixar det här bättre och vi har det här bättre. Nej. Utan tvärtom, som i de två sönerna som skulle fadern ska gå och jobba i hans vingård. Den ena sa det rätta svaret. Jo, fadern, jag ska gå, men han gick aldrig. Men det var rätta svaret. Den andra sa, jag vill inte fara.
Han ångrade sig och gick. Så vi måste börja med ärligheten och säga, Jesus, jag älskar inte dig mer än allt annat. Du är inte viktigast i mitt liv. Jag hoppas du ska fixa saker. Vi måste börja någonstans från ärligheten. Våga vara svaga, våga visa vårt verkliga hjärtas tillstånd inför varann i församlingen. Våga börja tala om hur vi faktiskt mår, hur familjerna mår, hur vi mår som individer, hur trötta vi är. Men gå till roten, inte symptomen. Församlingens uppgift är inte att lindra symptomen, utan att vi hittar roten tillsammans. Att vi hittar källan tillsammans. Att vi vågar bekänna också att vi inte vet. Det är svåra frågor som jag sa där. Jag kan inte, jag tror inte kommer. Jag lyckades aldrig, jag försökte länge hitta ett svar. Jag lyssnade till många, troende och ateister och teologidoktorer och forskare, allt möjligt. Ingen hade något svar på det. Vissa valde ateismen eller att vara agnostiker, men inte tyckte jag att deras lösning var något bättre. Inte löste det grundproblemet att göra oss mer kärleksfulla som människor och mindre själviska. Nej. Kanske en viss mer ärlighet fanns där, tror jag. Kände att fast mer ärlighet ibland fanns hos kristenheten. Och det fascinerades jag av. Jag tror vi har mycket att lära av det. För det finns mer ärliga frågor, tror jag, där som vi undviker. För vi vill ha trovärdighet i den att vi alltid har svar. Men tro kan inte bygga på att vi alltid har svar. Utan att vi litar på att någon har det och han har det. Att han har kontroll. För att han har visat oss sin kärlek. Och därför kan vi lita på honom. Inte för att han har låtit oss förstå allting. Jag förstår inte allting. Och det irriterar mig ibland. Helt rabiat blir jag. Men också att vi börjar våga som barn be om det omöjliga. Vi har fått den helige ande, står det. Vi har fått gåvor. Vägen till att bli cynisk är väldigt lätt. Och oj vad jag har varit cynisk. Jag har nog, den som vill gå och läsa mina bloggar tillbaka så kan nog se hur cynisk och tvivlande jag har varit. Och det här, tvivel finns fortfarande till allt möjligt, men jag känner att jag börjar bli fri från den här cyniskheten och bitterheten. Så att jag igen kan vara till någon nytta och inte bara sprida den här gallan, bittra gallan. Men den här barnsliga tron, att börja våga tro på att Gud är också undrens Gud. Att han är inte en Gud som alltid gör under, men han är en Gud som ibland gör under. Och min uppgift är att be. Också be för den som är sjuka, de som saknar hopp. Be för de här sakerna. Men trovärdigheten för Gud kan inte hänga sig på det inte. De flesta övergav Jesus efter de hade sitt alla under, uppväckande av döda, vinundret, allting. Nästan alla försvann. Samma sak var det i Egypten med Israels folk. De såg alla de här undren som Gud gjorde genom Mose. Alla övergav honom och svann. Tron kan inte bygga på det. Det kan inte bygga på det. Vår gudsbild måste vi hämta från Golgata, från korset med Jesus. Vårt hopp måste vi hämta därifrån. Vårt perspektiv på lidande måste vi hämta därifrån. Guds trovärdighet behöver vi hämta därifrån. Men vi behöver också ha den här barnsliga tron att inte bara lita på det där, utan också lita på att vi vågar be för om omöjliga saker, stora saker. Ha det där barnsliga i oss. Och till sist, vi är alla på samma linje. Vi behöver alla Jesus lika mycket. Men vi behöver visa det, inte bara säga det. För då blir nåden blir synlig. Den blir synlig i svaghet. Inte i präktighet och styrka. Och det är den vägen där jag tror vi hittar vår kallelse igen, att gå och möta en värld som saknar hopp och som lever i skam och skuldkänslor. Att visa var friheten finns i det. Men vi måste bli svaga för att Kristi kärlek, styrka ska synas i oss och hans kärlek. Det säger han själv, det säger Bibeln. Amen.